666 här. Och vi... hans kompis, Pilotonix. Och det har blivit dag nu sen vi avslutade sist. Och förresten, Wilmer. Nu kan jag visa dig den där brunnen. Jag skiter i den. Jag sket också i den. Skiter? Nej, jag fullkomligt skiter i. Jag vill inte dricka skit, men sket i den. Alltså. Jag skiter i den. Vi pratar lite äckliga saker, jag vet. Men... jag vet. Jag älskar att prata äckliga jag saker. Jag asade i den. Jag asade i den. Ja, jag älskar att asa. Oh, yeah. Alltså, vi har jättemycket mineraler. Alltså, vi har alla mineraler som finns, faktiskt. Mm. Men jag tror att vi har fått alla malmar som man kan ha. Vi har diamant, vi har kol, vi har lapis lazuli. Och förresten, Wilma, jag hittade pumpor när du var borta. Ja, bra. Också jag. Nej, också jag var borta. Mm. Ja, själv då. This is Halloween. Jag lyssnade på den idag. Var den bra? Ja, den var bra. De sa också this is Halloween. Wilmer? Ja. Vet du hur man gör links? Links, ja. Vet du? Yep. Vart tar du reda på allt? This is aperture. In this place, you're not safe. Yeah, jag är 1.2.5. Vadå, det har vi alla. Ja. Yeah. This is aperture. Jag älskar verkligen. Vet ni vad jag... alla tittare, vet ni vad jag älskar? Det är liksom... hörni, det är liksom turrets som sjunger. La, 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 la. Men det var också rätt roligt när jag och Alex spelade standard K idag. Och så gjorde Alex fistpump och glädje och så jag dansade. Det var skitroligt. Är du trasig? Ja, är det trasig? But are you broken? Om du fortsätter så kommer din arm att fastna i vinkeln. Men alla tittare, vet ni vad jag gillar? Oj, jag glömde att vi spelade in. Men ja, det gör man alltid. Jag gillar Minecraft. Det gör jag med. Varför spelar man något som man inte gillar? Mm. Alltså, jag glömde bort. Jag har inte facklor i en enda av mina vägar. Det behöver inget. Det är lika ljust var jag än går. Ja, just det, du har ju det där. Nu har det stängt sig ner på mig. Vänta, jag ska pausa. För en gruva, där hittade jag jättemycket diamant. Hur länge har du spelat innan? Att du alltid måste komma och störa mig. Ännu mer lava. Sluta störa min dumme löv. Det är därför Minecraft blir så här buggigt. Jag hade det på långt. Ska det på normal. Okej, nu har jag den där på... titta. Ljusstyrka. Nej! Just det, jag glömde att jag skulle gå och hacka leran. Nu måste jag göra om. Jag måste upp, där var jag vän. Och så kör vi login. Jag ska. Det första jag hittade.
Jag hjälper till snart. Alex, hjälp. Även om man har en lite större lilla syster som behöver hon ändå hjälp. Vad var det alla småsyskon? Alex, vi ska ändå se på film nu. Ni får spela med nu. Ja. La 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 la. Redstone bakom hjärnet. La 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 la. Åh. Jag ska bara gå och hjälpa min lilla syster. Så I'm back. Jag glömde att hej Nils. Åh, jag måste köpa lite fisk. Får jag låna ditt fiskespö? Nej. Vad dum du är. Du får göra ett eget. Ja just det, jag har ju pinnar på mig. Eller strings. Ja. Pinnen. Strings som jag fick av Axel. Alltså jag har en massa järn. Du, men egentligen vill jag bara bort med strings. Du, vad vill du ha? Vad vill du ha i utbyte? Med strings? Ja. Vad menar du? Just det. Vad har du? Jag har väldigt mycket pumpor. Pumpor? Vill du ha pumpor? Alex, kan jag få pinnar av dig? Men du behöver inte ge mig dem nu. Alex, kan jag få pinnar? Ja, vänta. Jag måste göra lite först. Ja. Men vänta, nej, det är fan så pinnar den här. Ja, jag pajade mitt backa med pickaxe. In the space, you're not safe. This is Halloween, this is in this town. We come home, we all live in Arkansas. Den är fel. Ah, jag vet. Nu ska jag gå och fiska för att jag är jättehungrig. Har du gjort din egen? Ja. Bra. Då kan vi över... Oj, det här var inte min. Kasta ut. Hoppas jag får en napp. Var är vi någonstans? Var är min fisk nu? Var är min fisk? Dreamer. Vänta, vad är det? Det är Dreamer, ja? Dreamer är på väg upp. Nej, jag är på väg till min kruva. Alltså jag måste sova någon annanstans när jag fiskar. Nils håller på att komma till dig, typ. Nej, Dreamer, du går ner i gruvan nu. Jag går ner i min. Ja, men då är det du. Skelett på ingång, skelett på ingång. Ta skydd. Vadå, är han på väg till mig? Varför skulle han? Redan 7 järn. Järn hittade jag. Jag har redan 12 igen. Ja, men jag gick ner precis ner i gruvan. Jag gick också precis ner. Ja, men jag var tvungen att gå en väldigt, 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 väldigt lång bit för att komma hit. Jag tänkte nu säga att jag förstod dina väldigt ord. Jag behöver en spade. Försök. Alltså det är någon som... Försök att skjuta pilar på mig om du kan. Okej, jag kan också. Nej men alltså jag sa till skelettet. Jag vet allt. Oj nej, jag kommer att ta igen. Men varför glömmer jag alltid att lämna av all min redstone? Fy. Oh, det är vatten ovanför mig. Jag ser vattendropp som regnar ner. Okej, nu ska jag fiska. Nu ska jag fiska. Vänta, har du satt på videon igen? Ja. Ja. Nej! Bra. Kom igen. Nappa, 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 nappa. Nappa! In this place, you're very safe. Do you want to get the most important? Grotta. Vad place nu igen? Nej men nu kommer jag till vår grotta. Så. Men jag ska gå på min diamantgrotta istället. Den var mycket bättre.
diamantgrotta på mig och talalala. Jag orkar inte fiska nu. Jag får äta mitt kött istället. Om man inte springer på den här då? Mm. Wow! Hörni? Mm. Kom till mig. Vart är du? Ni måste se en grej. Vadå? Men var är du? Är nere i grottan? Vänta, jag kommer till er då, sen visar jag er vägen. Ni... Ja, jag ser dig, Leo 66, så stå still. Ja, vi står här i gången. Jag står med. Stå still. Slå mig en gång. Men vadå? Okej då, nu är vi kvitt. Men fisket bara skadade ett halvt liv. Mm. Vänta, hörni, gå till trapporna. Hej. Kan följa efter mig? Okej. Vad är det som är så wow? Okej, jag har min pickaxe. Kom och pickaxe. Vad är det som är så wow? Är det World of Warcraft? Det är som en överraskning. Ja. Du, är det World of Warcraft? Nej, inte det. Det är något epic, kan man väl säga. Som, vadå? Alltså, jag ser ingenting. Jag kan inte springa. Jag ser ingenting. Vänta. Putta inte ner mig. Jag ser ingenting. Kolla här. Håll in shift. Vadå, vad är det? Det är ingenting. Men kom ut! Det är ett stort hål här. Det är inget hål här. Ja, men gå dit då. Gå dit. Gå över där då. Men det kan jag inte. Men... Vadå ett hål? Ett hål? Men det är ju hål genom hela världen. Nej, det är det inte. Jag jo, går. Det är ett bugg. Det är ett sånt där bugghål som jag innan såg, men ni inte såg. Åh, jag ser diamant. Yeah. Ser du diamant? Bra, men ta den då. Eftersom vi inte kan se så gör vi något annat. Har du en järnpickaxe? Har du en järnpickaxe? Jag har en järnpickaxe. Han har den. Jag ska gå och äta mitt kött, eftersom jag är ganska hungrig. Okej. Okay. Men Alex, ser du skitbra? Jag ser jätteljust. Alltså, hur gör man för att se ljust? Grisfötter. Alltså, hur Vilmer? Vilmer? Ja. Har du någon gång ätit grisfötter? Jag har. Ja. Det är jättegott. Jag tycker att det är jättegott. Hej, vad gör du? Jag tror bara att det kunde stå dig. Jag kan inte komma till diamanterna för det är lava. Jag tycker det är kul att slå dig. Då så! Jag har svärd. Okej, slå dig! Ja, men du bad om det. Nej, jag bad inte alls om det. Jag sa inte att du skulle slå mig. Du sa... Eller... Ge tillbaka mina saker igen. Jag ska göra det. Jag krigar, det ska jag ska ge tillbaka dina saker. Slå mig inte. Pumpa. Aj. Tack för sakerna. Ja, fast du får ge tillbaka mina. Nej, aldrig. Jo, det får du. Tryck på äpplet. Tryck på äpplet. Du, gör du inte det så kommer jag döda dig. Det kan du säga. Jag kan döda dig en gång till. Jag har svärd. Men jag tycker att det är synd om det, så jag tror att jag kastar ut alla saker. No! Vadå, vad gör du? Vilmer? Ja? Vadå, vem var det som sa no? Var det du? Ja. Vet jag, jag ska bara sätta... Jag trycker på E nu. Jag ska det, är bara pumpor, det är dina pumpor, det är dina pumpor. Min järnpickaxe. Om du får allt, bara döda mig. Okej. Okay.
Alltså varför säger du att jag ska döda dig när... Ja, men för att jag orkade inte ge dig mina dina saker så du kan ta allt. Men ta grilla järnet. Snälla någon. Grilla järnet. Det enda du behöver ge mig är en sak och det är den där pickaxen. Det är den tåligaste pickaxen. För att du har den otåligaste så det enda du ska ge mig är den tåligaste pickaxen. Ge mig din tåligaste pickaxe. Okej. Okay. Att det är min pickaxe. Och så hur tålig är. Hej, den är den otåliga. Ja, vadå? Det är den tåligaste. Nej, du har en T om du trycker på E. Aha, där. Vadå? E, då trycker jag på E så hoppar jag. Men A om du trycker på I. I, ja. Då så. Mm. Är du hungrig? Är du hungrig? Nej, jag har faktiskt jag får matbord. Diamant igen. Tack, jag är bubbel. Eller för mig, end of the world. Ja, men det är klart att du hittade diamant när du såg ett bugghål. Ja, det är klart att du hittade den när du såg ett bugghål. Ja. Det är så ljust här nere. Oh. Men alltså, hur gör man? Vadå? Hur gör man så att det blir ljust? Varför lämnade du? För att jag ska... Jag vill veta hur... Av er. Hur gör man för att... Det är svårt att förklara. Men jag kan göra en video när man gör det. Nej, men självklart, filmen berättade ju för dig. Ja. Så då kan ju filmen berätta för mig. Jag tror inne på servern. Men... Va? Kan du inte göra det? Vet ni, om man inte springer, då förlorar man inget i matbaren. Nej, jag vet. Men om man förlorar liv, då kan man också förlora matbaren. Men det är lugnt, för jag har 6 grillade biffar här i handen. Oh, gud, kan du inte bara lära mig hur man gör det här jäkla saken så att jag kan säga ljusen. För att om vill förklara det för dig, då kan du ju... Fast jag förklarar väl inte för det alls. Nej, det var Sandrun. Det var Sandrun. Vem är Sandrun, vad det nu är? Det är Sandsites kompis. Ja, du mötte Nils. Jag hittade 5 diamanter. Diamant! Resultatet mitt järn. Förresten, jag hittade diamant. Vi har 35 diamanter. Alex, hittar du diamant? Fasen, ett bugg! Hur kan en sten vara en diamant? Va? Ja, det har hänt mig någon gång. Hur kan en sten vara en diamant? Ja, en sten som... Du, alltså, hackade du ett kullersten så blev det diamant? Hörrni, ni vet det där buggstället för mig? Mm. Ja. När jag la ut en cobblestone-grej där, då blev det sten. Mm. Ja, helt vanlig sten. Ja, det har också hänt med mig idag. Det hände med mig idag. På den här servern? den här servern är ungefär lika... Jag sa det här till er. Hörrni, det här måste ni se. Det var det jag hade... Åh, jag hittar jättemycket redstone här. Jag ska typ spara lite på min järnhacka. Hej, men du har inte bort mitt järn, Wilmer. Ja, jag behöver grilla guld. Då har jag redan tagit. Ja, men vi ska dela det. Du får lägga in den i lådan. Okej. Okay. Guld! Äntligen! Jag hittar massor av guld. Jag vet, fast det är första gången jag hittar guld. Okej, okay, du får lägga den i lådan. Jag lägger det här guldet. Ja, jag har flint och steel. Fast vad ska du använda den till? Bränn upp det. Mm-hmm. Som Alex hus. Du, Wilma, gör du det så kommer jag be Vincent att bärna dig. Skoja bara, Alex. Eller självklart, Alex, då kommer jag be Vincent att bärna dig. Men alltså, Alex, tror du verkligen då kommer att bränna upp det? Jag bara varnar dig, alltså. Men alltså... Men jag ska göra... Jag fattar, men ifall... What the? Vadå? Vadå, Watta? What the heck? What the heck? Vad menar du? Hörrni,
Så jäkligt mycket, what the heck? What the heck? Vänta, jag... Ni måste komma upp. Jag väntar, jag kommer. Du kan springa upp om du vill.